Välkomna alla som är här. Idag så är det en väldigt speciell dag. Idag är det min och Thomas bröllopsdag. Många utav er kanske redan har ätit lunch. Eller ska äta lunch nu när klockan snart är 12. Vi har precis ätit frukost. Idag så har Thomas gjort scones. Han har gjort scones till frukost. Här har ni scones. Jättegoda. Hej hej! Hör ni mig förresten? Är det någon som vet så att jag hörs? Ibland så skriver ni om jag inte hörs. Men ingen har skrivit än. Jag väntar en stund. Ja. Jag heter Marie Rödemark. Jag är lärare i svenska och franska. Jag har varit lärare i 35 år. Och började lära ut svenska på YouTube 2016. Och lära ut språk är ungefär samma. Vare sig man lär ut svenska, franska, tyska. Man följer ungefär samma strategi när man lär sig ett språk. Jag tror att det är väldigt viktigt att ni får höra talad svenska. Tack att ni säger att jag hörs. Det är otroligt viktigt att lära sig talad svenska. Och kanske inte den svenskan bara som man lär sig i läroböcker. Man har små texter. Utan därför så började jag med språkfika. Därför att svenskar älskar att fika. När man fikar så pratar man om allt möjligt. Man pratar om saker som har hänt. Saker man funderar på. Man ger tips. Och man pratar vänner emellan. Och det kanske är jättesvårt att hitta en svensk att fika med. Jag vet inte. Men ni får fika med mig här på söndagar. Och så pratar jag om saker som ligger mig väldigt nära. Och idag... och sen kommer det komma undertexter om ungefär några timmar. Jag måste först skicka den här filmens adress eller HTML till en sajt som heter Texta mig. Och så tar det ett tag och så får jag en undertextfil som jag lägger in. Och sen måste jag rätta hela filen och se så att det är rätt stavat. Och sen måste jag trycka på en knapp för varje nytt språk. Så det kan ta någon timma att lägga undertexter. Men om ni inte förstår vad jag säger nu så kan det vara bra att gå in på den här videon om några timmar och ha svensk undertext kanske. Eller undertext på just ditt språk. Om några timmar. Jag brukar berätta... jag älskar språk. Jag pratar franska, engelska och svenska på avancerad nivå. Men jag förstår mycket tyska, lite spanska och lite italienska. Och ju fler språk man lär sig, desto lättare blir det att lära sig nya språk.
Så kämpa på där ute. Lär er så mycket ni kan varje dag. Om ni bara hinner 5 minuter om dagen så är det kanon. Det står att det funkar att transkribera direkt om man har YouTube Premium. Jag får upp att jag får inte automatisk transkribering på svenska. Det står att svenska inte funkar. Vet inte varför. Ja, vad är det för namnsdag idag? Jag brukar prata om namnsdagar. Idag är det Louise och Lovisa. Louise och Lovisa. Ibland är det pojknamn och flicknamn. Ibland är det bara flicknamn eller bara pojknamn. Och ibland är det blandat. Jag hade tänkt vara ute idag. Det stod på SMHI, Sveriges meteorologiska och hydrologiska institut, att det skulle regna hela dagen. Men då satt jag ute och skrev för Liber. Jag håller på att skriva en bok för Liber i franska. Och sen kom det såna här riktigt mörka moln. Och då tänkte jag, nej, jag går in. Jag vet inte om de här molnen här kommer att börja regna snart. Men vi har väldigt grönt. Jag ska gå ut en liten stund, ska ni få se sen. Ja, min man har bakat scones idag. Jag ska hämta. Ja, det är riktigt, Marie. Jag har lärt mig latinska, grekiska, tyska, engelska. Barbara säger också att det är bra att man kan många språk. För att då blir det lättare att lära sig nya språk. Idag har vi ätit scones. Jag och Erika bakade Devonshire scones. Jag har gjort en film om det. Och filmen ligger här i beskrivningen till den här filmen. Till den här videon så ligger beskrivningen när jag och Erika bakar scones. Erika har jobbat på ett slott i Skottland och varit tea room manager eller vad det hette. Så hon kan baka scones. Och sen har vi massor med marmelad. Vi har apelsinmarmelad. Jordgubbsmarmelad. Aprikosmarmelad. Lemon curd. Och den sista är mangomarmelad med passionsfrukt. Och sen har vi grädde och smör. Så det har varit riktig festfrukost idag. Och varför har Thomas bakat scones idag? Jo. Oj, välkommen månsken. Du är så välkommen. Ja, jag har ätit frukost redan med alla dessa marmelader. Och jag dricker kaffe i de här fina muggarna. Idag är våran bröllopsdag. Bröllopsdag. Vi gifte oss för 17 år sedan. Och det var ett litet speciellt bröllop. Därför att vi hade inte berättat att vi skulle gifta oss. Utan vi skulle döpa vår son. Jag har förberett lite med en bild ifrån... Nu ska ni få se. Alla våra vänner som kom på bröllopet trodde att de skulle komma på dop. Så här är prästen
Rickard Aspegren. Och sen är det gudfar till Jonathan. Och sen är det lilla Jonathan som ligger här, som nu är 17 år. Min syster Sara, min syster Linnea. Och sen är det Thomas och jag. Och här har Thomas en kostym på sig. Och jag har Sverigedräkt. Så alla som kom till kyrkan trodde att de skulle komma på ett dop. Och det var ju ett dop också. Men sen när dopet var klart, då hade vi en psalm som heter Tryggare kan ingen vara. Den går liksom: tryggare kan ingen vara än Guds lilla barnaskara. Och sen är det väldigt många verser. Och ofta så brukar man kanske bara spela en vers eller 2. Men vi spelade alla 4, 5 eller 6 verser. Och då gick jag och Thomas ifrån. När vi stod där framme vid kyrkan, så gick vi och lämnade över barnet till Erik. Och Erik stod och funderade: jaha, vad ska vi göra nu? Och då smet jag och Thomas och sprang upp för en trappa. Och sen finns orgelpiporna i Duveds kyrka alldeles där uppe. Och där hade vi lagt våra bröllopskläder. Så vi hade 4 minuter på oss att byta om ifrån... Jag hade Sverigedräkt på mig. Så jag skulle ta av mig Sverigedräkten och sätta på mig bröllopsklänning. Och Thomas skulle ta av sig kostymen och sätta på sig en smoking. Och en smoking har ju ett bälte och en väst och en slip, eller vad säger jag, en fluga. Mycket på en... Alltså man är tvungen att ta av sig skorna och sätta på sig byxor med bälte och så vidare. Så efter de hade sjungit Tryggare kan ingen vara, den salmen, alla verser, så har jag en kompis som sjöng. Och hon gjorde något väldigt speciellt. Hon kaukade. Det innebär att man sjunger väldigt högt, som när man ropar på korna ute på Fäbovallen förr i tiden. Då kauka de. Väldigt vackert, men väldigt svårt att göra. Och när hon hade kaukat klart så kom Thomas och jag in i kyrkan. Och det var också lite roligt. Jag ska visa. Här kom vi in och Thomas hade inte fått sin blomma i... Han skulle ha en blomma här. Och jag höll på att rätta till mina axelband. Och vi skrattade. Alla i kyrkan var väldigt förvånade, för att rätt som det var spelades bröllopsvalsen. Den här na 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 na. Och då förstod de att vi skulle gifta oss. Så det blev ett långt dop. Oftast när man går på dop så kanske man bara går på dop och sen så fikar man. Men vi hade ju mat och lite dans. Och då hade jag glömt. Efter man ska ju dansa bröllopsdansen. Och i Sverige så dansar vi oftast bröllopsvals. Så man måste liksom träna och dansa vals i 3 steg. Na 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 na. Och eftersom jag hade glömt bröllopsvalsen, så Erik, han som var gudfar, han fick spela bröllopsvalsen. Han är jätteduktig att spela flöjt. Så han spelade faktiskt bröllopsvalsen i händerna.
Ja, det är mycket man minns en bröllopsdag. Och det är väldigt lätt att komma ihåg hur många år vi har varit gifta. Eftersom Jonathan var 4 månader. Så han är 17 år nu. Och då vet jag att vi har varit gifta i 17 år. Sen är det lite roligt. Vet inte om olika namn på olika bröllopsår. Jag kommer dit. Jag har gjort en... Här ska ni få se. Jag har länkat till den här sidan. Det här heter bröllopspresentstips. Men om ni går in i beskrivningen till den här filmen så kan man se vad de olika... Alltså det här är bröllopsdagar 1-10 år. Och 1 år, där är det bomull. Sen är det papper. Och sen är det läder, frukt, trä, socker, ylle, gummi, linne, tenn, stål, siden, spets, elfenben, kristall, fjäder. Och sen kommer vi till 17 år. Och jag och Thomas firar silkesbröllop idag. Och sen så finns det ju, det är ganska bra att lära sig. Alltså om man tittar på alla de här olika namnen på bröllop. Så kan man ju lära sig alla de här orden. För det är ju saker, det är metaller och det är olika material. Så silkesbröllop, sen har ni satängbröllop, galon och porslin. Sen går man vidare till 21-40. Är det någon av er som har varit gifta 1-10 år så ska ni titta här. Sen har ni 21-40 år. Eller det var 1-20 innan. Då har ni massor med olika material. Ni har nylon, jute, hampa, sammet, silver, kork. Det är ju konstigt tycker jag att silver känns ju mycket mera värt än kork. Och så kommer balsa. Masonit är ju inte så jättekul. Så när man har varit gift i 28 år så firar man masonitbröllop. Och plywood på 29. 30 det är pärlor. Det känns ju lite bättre. Men om man tittar. Det kommer liksom olika typer utav stenar. 38 år så firar man alltså cement. Känns inte jättekul tycker jag. Okej. 41-60 år. Då har man varit gifta länge. Och här har ni olika. På 50 år så firar man guldbröllop. Och sen är det smaragd. Akvamarin. 60 år så firar man diamantbröllop. Alltså om man är gift mellan 61-80 år. Då är man gammal. Och här tycker jag också konstigt att när man har varit gift i 61 år. Då firar man glasbröllop. Och sen kommer alla de här. Och 70 år är järn. Det borde ju vara diamant tycker jag. Och 80 år är platinabröllop. Sen kommer det inget mera. Men ett bra sätt att lära sig olika material är ju att gå in på den här sajten som jag har länkat till i beskrivningen. Så kan ni lära er alla de materialen. Jag tror inte att jag ens kan säga alla de materialen på engelska. Det tror jag faktiskt inte. Ja, nu ska ni få gå ut.
Vi hade tända ljus också till frukosten idag. Jag hade kanske kunnat sitta ute och ha språkfika idag, men det kom så stora svarta moln. Så jag hade planerat att vara ute. Men nu har det klarnat upp. Så nu är det blått och sen finns det några moln. Hur ser det ut hemma hos... Jo, jag måste fråga. Är ni gifta? Hur många år har ni varit gifta? Firar ni bröllopsdagen? Ni kan skriva i chatten. Min mormor och morfar firade guldbröllop i somras. Vi hade en fest. Ja, är det samma namn? Det är det jag funderar över. Har ni också cement? Det verkar lite konstigt tycker jag. Med just cementbröllop och så. Ser ni vad vackert väder? Vi har det väldigt grönt. Men heter era bröllopsdagar samma som i Sverige? Har ni namn på de olika bröllopsdagarna? Svetselina är gift sedan 13 år. Oj, nu har jag inte den där... Vad firar man för bröllopsdag då när man är vid 13 år? Nu gick jag ut och tog inte med mig datorn. Ja. Bröllopsdagen 1978 gifte sig Barbara. Jag gifte mig när jag var 43 år. Så jag kommer aldrig få en sån här jättestor bröllopsdag. Alltså en sån här med många år. Men ser ni vad grönt det är? Jag ska visa vart. Där framme är mina rabarber. De har hunnit bli lite gula. Sen har de flesta blommor blommat ut. Så det är inte så mycket blommor längre. Men det är väldigt grönt. Här har vi en blomma som fröar av sig så att det nästan ser ut som snö. Ser ni? Spetsbröllop är 13 år. Ja. Här. Det är rallarros. Det är den där blomman. Den heter rallarros. Och den blir alldeles snöig. Ser ni? Det ser ut som det snöar. Här har vi faktiskt hallon. Men de blir aldrig så stora. Ser ni? Mina hallon, de skrumpnar. Och så blir de inte röda heller. Jag tror att det är för mörkt här. Här har vi våran baksida. Och här har vi en rolig växt. Jag tycker om växter. Har ni den här hemma? Den här heter renfana. Renfana. Och om man har myrstackar så säger de att myror inte tycker om renfana. Så då kan man smula sönder de där blommorna och så lägger man dem vid myrstackar. Myror tycker inte om kanel heller. Så det kan man göra också. Här har vi en vinbärsbuske. Den här ger nästan 3 liter vinbär. Jag har några vinbär kvar. Här ser ni. Jag ska plocka de här vinbären också. Jag tycker väldigt mycket om vinbärsgelé. När man äter kött
gott så är det gott ibland att ha något sött till. Och då är vinbärsgelé gott. Jag går vidare. Här har vi gamla stubbar, eller vad man, inte stubbar, men de här ska vi klyva i en vedklyv. Men de är ganska blöta för de har legat i flera år. Det här måste vi göra innan vintern. Få bort alla de här. Sen har Thomas ett projekt. Ser ni att det här trädet har spruckit? Ända hit ner går sprickan. Och här är det ganska stort. Här kan jag stoppa in handen. Och där har Thomas ska försöka att dra ihop trädet. Han har läst att det går att lösa det så. Att om man sätter spännband där uppe och sen sätter man en skruv igenom med brickor så kan man liksom dra ihop trädet igen. Men det har blåst väldigt, väldigt mycket. Så att då blir det stora påfrestningar på trädet. Här har jag en torkvinda. En torkvinda med klänypor. Här har ni klänypor, jag måste se där. I trä och i plast. Här hänger jag ut mina kläder på tork när det är fint väder. Och här har vi en vedklyv. Här klyver vi ved. Så jag ska klyva veden med, då stoppar man stocken. Och sen drar man i den här spaken. Och trycker på den där knappen. Ja, bröllopsdag. Ja, har ni torkvindor? Eller hur torkar ni eran tvätt? Jag tycker det är väldigt bra med en torkvinda. Vad heter det på era språk? Sen har vi våran grill. Den är ganska rostig. Här har det kommit rost. Men den är bra i alla fall. Den funkar bra. Vi grillar ofta inte med kol. Utan vi grillar med björk. Alltså eget trä. Jag har läst någonstans att kol kan innehålla sån här kol som man köper. Wäscherek heter det på tyska, tror jag. Ja, här sitter jag och skriver. Faktiskt. Här lägger jag ut en kudde och så sitter jag där och skriver. Eller så sitter jag här och skriver. Idag så har jag en deadline på Liber. Jag måste skicka in ganska mycket material idag på våran bröllopsdag. Så jag ska sätta mig och jobba och skriva. Jag har inte jättemycket kvar. Men det kanske är 4 timmar måste jag jobba idag med Liber. Ni har torkvinda i källaren. Ja, jag kan torka mina kläder inne också. Sen investerade vi. När man investerar i någonting, då lägger man in pengar. Och för 2 år sedan så investerade vi i en luftvärmepump. Så här den suger in kall luft och så blir det varm luft. Men vi har den så högt uppe på väggen, ser ni? Många har sin luftvärmepump där nere. Men det kan inte vi ha, för vi får så fruktansvärt mycket snö. Så vi kan ha snö ända hit upp.
Jag tycker att en luftvärmepump är bra. Den drar ner elkostnaderna. Den här luftvärmepumpen kostade 23 000 med installation. På den här sidan sitter vi på, fram till klockan 1 är det sol här. Och sen så på eftermiddagarna så sitter vi på baksidan och då är det sol där. Ja, så här fint väder blev det idag. På SMHI så står det att det ska regna hela dagen. Och det har det inte gjort. Ja, jag har ingen torkmaskin står det. Vi har en torktumlare. Men jag använder inte den så mycket. Jag läste en artikel att... jag ska sätta mig ner. Så. Ja, jag läste en artikel att kläderna blir ganska slitna om man torkar dem helt i en torktumlare. Så jag brukar köra torktumlare i ungefär 4-5 minuter. För då blir kläderna varma och då kan man skaka ut dem. Och när man skakar ut kläderna så blir de inte lika skrynkliga. Så jag använder min torktumlare som, ja, för att göra tvätten strykfri. Och sen hänger jag upp det inomhus om det är vinter eller regn eller inte något varmt. Och utomhus om det är sånt här väder. Ja, jag bor väldigt fint. Någon skriver att du bor väldigt fint. Och ja, det här är utsikten. Jag har fjällen här. Här har jag också fjäll. Månsken, du kan titta sen om du vill. I min kommun så bor det bara 11-12 000 invånare. Det är inte så mycket. Men det är jättestor yta. Jag tror att våran kommun är lika stor som Nederländerna. Alltså jättestor. Och så bor det bara 11-12 000 människor här. Jag vet inte om ni hör bilarna som åker förbi här. Våran Europaväg heter E14. Alltså Europaväg 14, den går här. Men det är ingen motorväg. Utan man får bara köra i 80. Och det är små vägar och väldigt guppiga vägar och slingriga vägar. Ja, så där. Nu ska jag sätta mig och skriva för Liber. Nu har jag berättat lite om bröllopsdag. Hur jag och Thomas gifte oss. Och vad de olika åren heter när man är gift. Gå gärna in på den listan och så lär ni er jättemycket materialord. Det är både metaller och träslag och stenar, olika namn på stenar också. Där kan ni lära er väldigt mycket ord. Och om 2-3 timmar så kommer det text på svenska och massor med andra språk. Så är det några ord som ni tycker är svåra så kan ni titta igen och sen läser ni texten och skriver en egen gloslista. I beskrivningen har jag även länkat till alla mina spellistor. Och för att lära sig ett språk är det bra att lyssna. För ju mer era öron vänjer sig vid språket, desto lättare har ni både för att prata och skriva. Faktiskt. Så gå in och titta på alla mina live eller alla mina ljudböcker så får ni ett enormt ordförråd. Ja, det var allt för idag.
Nu ska jag ta ut min dator. Jag ska sätta mig här i solen och dricka upp resten av kaffet. Och så ska jag skriva klart 2 kapitel i en fransk bok för gymnasiet. För de som går i 2:an på gymnasiet och läser franska. Vad ska ni göra idag? Vad ska ni göra idag? Alltså nu är det någon som skriver att vet du någon bra sajt på partikelverb? Alltså jag har gjort säkert 5, 6, 7 filmer om partikelverb. Jag länkar här nere jag länkar till min partikelverbsspellista. Ja, tack så hemskt mycket för att ni har varit med. Precis, här kommer tips. Installera Sveriges Radios Play-app och lyssna. Jag tycker ni ska lyssna på sommarpratarna. Ska vi se om någon har några mera förslag innan jag stänger ner den här liven. Hej då alla! Och gå gärna in i beskrivningen och titta på alla spellistor. Jag har en hel som heter grammatik där. Tack så mycket alla. Jag har ju bara lilla telefonen och då är det svårt att se vad ni heter. Då får jag gå jättenära. Tack så mycket för idag. Och vi ses nästa söndag klockan 12 på live. Hej då fina ni! Ha en trevlig vecka ni också. Tack så mycket, ha det så bra. Hej då!